Seriefinal, derby, utsålt, förutsättningarna kan knappt bli bättre. God kväll och hjärtligt välkomna till Söderstadion i Stockholm och seriefinalen i Norrättan mellan Hammarby, tabellettan, och tabelltvåan Djurgården. Två, eller en poäng separerar lagen åt, och som sagt var, det är en makalöst härlig atmosfär här inne. Kanske till och med imponerad på en rutinerad göteborgare som Stefan Thulin. Ja, faktiskt gör det det. Även om jag är bortskämd från Göteborg naturligtvis. Men det är ju en härlig stämning här, och det finns goda chanser att vi får se allsvensk fotboll här på Söderstaden nästa år, tror jag. Kan du utveckla det? Ja, det finns tre orsaker till att jag tror på Hammarby. Dels har de bara tappat poäng i en match här på Söderstaden i år. 2-2 mot Nacka. Vidare så har Djurgården släppt in 7 mål på de två senaste matcherna. Och dessutom, faktiskt är det så att Hammarby har släppt in minst antal mål i svensk elitfotboll. Alltså i allsvenskan och de två division 1-serierna. Det märks att Rolf Zetterlund är tränare här. Okej, ska vi ta och titta på tabellen som den föreligger när 4 omgångar återstår. Hammarby alltså i topp med 52 poäng, Djurgården 2, 51. Och ja, vinner Hammarby ikväll, Stefan, så kan vi konstatera att Hammarby har råd att förlora en utav de återstående matcherna. Och de återstående matcherna är följande. Ja, de kommer upp alldeles strax, men det är... Ja, här kommer de. Hammarby har alltså Brommapojkarna borta, Umeå hemma och Lira Luleå borta, Djurgården Assyriska hemma, Nacka borta och IFK Luleå hemma. Ja, det kan möjligen tyckas att Djurgården har ett lättare program, men det är väldigt svårt att säga det där. Helt klart är dock att om Hammarby vinner ikväll så tror jag att loppet är kört. Då tror jag att de går upp direkt. Då får Djurgården kvala. Vilka tror du vinner ikväll? Tror du att det blir Hammarby? Ja, jag tror på Hammarby ikväll, men det är klart att man får inte underskatta ett lag som Djurgården. Jag måste ju säga att det är starkt av dem att ha kommit tillbaka och trots allt intagit en topposition här i Norrättan. Med tanke på hur många spelare de har tappat. Magnus Persson, Kleve Sarpe, Martin Åslund, Jesper Jansson och inte minst Nebojša Novaković. Det är ju faktiskt 5 spelare av allsvensk klass. Så det är bra gjort att tillhöra toppen ändå. En ny tränare, Roger Lundin ifrån Brage. Han är ju ganska oprövad, men han har ju lyckats bra. Det måste man ge honom kredit för. Han har bevisligen lyckats bra, bortifrån de två senaste matcherna. Det är ju lite märkligt att Djurgården släpper in 3 mål mot Spårvägen och att de förlorar med 4-2 mot Brage. Kanske har det varit så att de har fokuserat sig allt för mycket för tidigt på den här matchen. Vi får se ikväll. Två intressanta spelare i de bägge lagen är Andreas Alm i Hammarby och Kai Eskelinen i Djurgården. Mittfältsgiganten. Nu ska ni få träffa dem lite närmare. Andreas Alm, 13 mål på 20 matcher för Hammarby i år. Ja, om man tittar på målen så har det gått mycket bättre än hyggligt. 13 mål hittills är väldigt bra för mig. Tittar man på spelet så kan det gå ännu bättre. Kai Eskelinen, 10 mål på 18 matcher för Djurgården. Tittar man personligen på det så är man ju självklart nöjd med 10 mål. Men det hade inte heller varit om man säger om inte laget spelar bra heller. Så att... Hade du räknat med att göra så många mål innan säsongen startade? Nej, man säger, så tänkte man förut när man var yngre. Så tänkte jag så här att wow, måste jag göra mål idag, eller nu måste det funka i målskyttet. Utan enda saken för mig gäller nu att få upp Djurgården i Allsvenskan. Och sen kommer det, om man säger, gör man mål så gör man mål. Sen är det, och så får man glädjas med det. Kai mot Andreas. Idag ställs de båda målfarliga mittfältarna öga mot öga. Men tror det eller ej, de har faktiskt ingen större koll på varann. Jag vet om Kai. Jag vet att han var på David Copperfield häromdagen, för jag var där också. Det är ungefär det jag vet. Du kan ingenting om honom som fotbollsspelare? Nej, jag har ju sett honom spela. Jag vet ju att det är en duktig fotbollsspelare helt enkelt. Att han spelar i Hammarby, han har gjort 13 mål och stått väldigt mycket i tidning om honom att han har varit duktig. Är han en av de killar som ni snackar om inför matchen nu på onsdag? Nej, man får ju se till hela laget egentligen. De har ju många duktiga spelare och han har ju, man säger, syns väldigt mycket i pressen och tydligen varit väldigt duktig. Så att självklart så måste man ha ett öga på honom också. Kung Alm, som Andreas kallas bland fansen.
och Kai Eskelinen kommer att spela in för fullsatta läktare på Söderstadion idag. Och båda tror att hemmaplan för Hammarby kommer att ha inverkan på matchen. Jag tror att det är de som har pressen på sig mer än vad vi har, för att självklart då Hammarby, de har ju ett bra hemmafacit och vi har ett väldigt bra bortafacit, så att jag tror ändå att pressen är väldigt stor hos Hammarby på grund av all publik och att de har ett bra hemmafacit. Vad tror du kan bli matchavgörande? Ja, hemmaplan, det tror jag. Och då vet vi vilka som vinner. Ja, då vet ni det. Ja, två stycken intressanta mittfältare, Andreas Alm och Kai Eskelin som ju var skyttekung i Göteborg 1990. Ja, jag kommer ihåg Kai som underbarn i Västra Frölunda dessförinnan. Och då var han ju anfallsspelare och som du säger skyttekung med Blåvitt 1990. Idag är han ju fortfarande målskytt men lite mer av en playmaker på mittfältet. Och han har ett mycket bra spelsinne, Kai, det ska vi inte glömma. Han är alltså inte bara en avslutare. Okej, vi ska ta och titta på några profiler i de bägge lagen lite närmare. Och vi börjar med Hans Eskilsson i Hammarby. Målfarlig före detta landslagsforward som omskolats till inneback den här säsongen på ett mycket framgångsrikt sätt. Mittfältaren Mikael Hellström. En elegant spelare, en tekniker, playmaker på mittfältet. Och i Djurgården, där ser ni Hammarbys stora klack. Det är alltså utsålt, över 10 000 åskådare räknar arrangörerna med. I Djurgården, norrmannen Tor André Olsen. En av allsvenskans bästa målvakter för ett par år sedan. Inte lika bra i fjol, men kan fortfarande göra avgörande räddningar. Skåningen Stefan Alvén. Och en bra vänsterfot, har allsvensk rutin både från Malmö FF och Djurgården. En värdefull spelare. Anfallaren Superbo Andersson. En måltjuv, mycket påpasslig, kvick. Svårmarkerad i straffområdet, ofta på rätt plats i rätt ögonblick. Okej, då ska vi alldeles strax ta och lyssna på vad de bägge tränarna Rolf Zetterlund i Hammarby och Roger Lundin i Djurgården har för tankar inför den här seriefinalen på Söderstadion. Ni har 9-1 i målskillnad på de senaste tre matcherna. Är självförtroendet på topp? Ja, det kan man nog säga. Kim Bergstrand kommer inte att spela. Hur påverkar det laget? Ja, det är tråkigt för oss och tråkigt för honom, men vi måste försöka klara den här matchen ändå på något sätt. Och det är klart att frisk Kim, det har varit en klar fördel naturligtvis. Gör ni några spelmässiga förändringar på grund av det här? Ja, inte riktigt som jag kan gå in på nu, utan den som ersätter Kim, det är ju Leffe, men Leffe har ju spelat som ordinarie tidigare också, så att jag hoppas att den form Leffe har visat sista omgångarna i ligan, det ska räcka då till en bra insats från hans sida. Det har varit ett otroligt tryck kring den här matchen. Det kommer bli fullsatt Söderstadion. Hur hanterar ni den pressen? Vi har ju som vanligt ganska hårt tryck här. Så att jag tror inte det här har påverkat spelarna. Inte något negativt, det tror jag inte. Ingen risk för övertändning alltså? Nej, vi har inte sådana spelare som reagerar så, inte har jag sett det i alla fall. Tack. Ni hade en tung förlust senast mot Brage. Hur har ni återhämtat er från den? Jag tycker att spelarna ser bra ut. De har återhämtat sig bra. Och den förlusten, den kommer alltid. Och det är bättre att den kommer då än den kommer idag här. 7 insläppta mål på de senaste 2 matcherna. Blir det mer defensivt spel från er sida idag? Vi har förändrat lite grann och vi kommer att spela lite mer försiktigt. Det kommer vi att göra. Att Mikael Borgqvist är avstängd, hur påverkar det laget? Inte mycket egentligen, utan som man säger, vi får alltid leva med avstängningar och som man säger, skador. Va? Så att, det är därför vi har en trupp på 19 spelare. Så att, visserligen skulle det vara bra om Borken var med, men det är han inte då. Vi har andra spelare att sätta in istället. Har du gjort några större förändringar på grund av det? Nej, utan tankesättet har varit detsamma efter Brage-matchen. Och oavsett om man borde kunna vara med eller inte. Så att, vi kommer att spela på ett lite annorlunda sätt. Det var en sanning med viss modifikation av tränaren Roger Lundin. Djurgården har stuvat om rejält i laget inför den här matchen. Vi ska återkomma till det.
När lagen möttes i våras på Råsunda så vann Hammarby med 1-0. Målet gjordes utav Patrik Andersson. Det var ju den matchen som det blev en hel del rabalder kring, därför att Hammarby bytte in en extra utespelare i slutet. Bötfälldes sedermera med 10 000. Ja, det är alldeles strax dags för spelarna att göra entré. Men innan dess så lämnar vi ner till Åsa Edlund. Nej, det gör vi inte. Vi håller på den intervjun. Men det är en härlig inramning. Den östra läktaren, alltså den läktaren som efter mot Nynäsvägen, är full utav Djurgårdssupportrar. Medan resten utav läktaren, större delen utav den, badar i grönt och vitt. Ja, det är fantastisk stämning här. Det är, skulle jag nästan säga, det är en rent engelsk stämning. Så här brukar det ju vara ofta på de engelska arenorna. Och det är tätt till planen. Söderstaden är en härlig arena på det viset. Spelarna och ledarna i Hammarby var glada till att styrelsen såg till det sportsliga. Inte la matchen på Råsunda, även om man då naturligtvis skulle kunna fått in större antal åskådare. Här ser ni domartrion Leif Sundell, FIFA-domaren från Borlänge, är huvudrättsskipare. Och han är rutinerad och han klarar säkert trycket ifrån publiken. Hammarby har ju tilldelats en hel del straffar här på Söderstadion. 6 stycken på 11 matcher. Ja, det verkar ju som att båda klubbarna har agerat hårt inför det här derbyt. Att det ska bli ett derby i vänskapens tecken. Kanske inte i alla dueller på planen, men i uppträdande på läktarna. Ja, det finns ju historia som är mindre rolig när de här klubbarna har mötts. Inte minst här på Söderstadion för 4 år sedan då det utbröt fullt slagsmål på innerplan. De båda lagen står beredda att göra entré i den här så viktiga matchen. Och visst är det så, det är ju något enklare att vinna serien än att klara vinna kvalet. Ja, det tror jag absolut. För jag tror trots allt att avståndet mellan ett topplag i Division 1 och ett bottenlag i Allsvenskan är påtagligt stort. Så jag tror att tvåorna i de båda Division 1-serierna får svårt att kvala upp till Allsvenskan. Det återstår att se, men Kanal Plus kommer att sända hela kvalserien och även toppdramatiken i Allsvenskan. Det är så att matchen dröjer lite grann därför att publiktrycket är hårt. Det är många som vill komma in som ännu inte har kommit in på Söderstadion. Och det är som brukligt vid såna här matcher. Jo, lagen har alltså ett par avbräck. Mikael Borgqvist, mittfältsdynamon, den hårde, den besvärliga att möta i Djurgården. Han saknas, han är avstängd, det kunde ni höra om. Också Kim Bergstrand, anfallaren i Hammarby. Han har en sträckning och kan inte delta. Och det är klart, det är ju två stycken rutinerade spelare med förflutet i AIK så att, som naturligtvis behövs när det är såna här stora matcher med stort press för spelarna. Ja, men då kan vi ju säga att de här avbräcken tar ut varandra då i och med att som sagt båda lagen saknar en rutinerad spelare. Hammarby har ju dessutom tillbaka Per Fahlström. Han missade ju den senaste matchen mot GIF Sundsvall. Han var då magsjuk. Men vi ska återkomma till laguppställningarna alldeles strax när de läggs i grafik i rutan. Då så, djurgårdarna gör entré på Söderstadion först med kaptenen Tor André Olsen i spetsen. Djurgården kommer att uppträda enligt formationen 4-5-1. Bosse Andersson kommer att ligga ensam på topp. Och ja, visst är det en defensiv regel på den uppställningen. Tanken är ju att man ska spela 4-5-1 i försvarsspelet, alltså när Hammarby har bollen. Man ska spela 4-3-3 när de själva har bollen. Om det kommer att bli så, det återstår att se. Hammarby gör entré med lagkaptenen Peter Berggren i spetsen. Och nu är det härlig siluett på den norra läktaren med grönt och vitt.
Ska vi ta och titta på laguppställningarna så smått. Där är alltså Hammarby ställer upp med Per Karlström i målet. Sedan har vi nummer 21, Patrik Sandberg. Nummer 3, islänningen Peter Martinsson. Nummer 100, Hans Eskilsson. Och nummer 5, Filip Bergman. 7, Jens Gustafsson. 9, Mikael Hellström. 15, Andreas Alm. 4, Peter Berggren. 6, Leif Strand. Och 17, Patrik Andersson. Patrik Sandberg alltså högerback. Där ser ni avbytarna. Eskilsson i mitten, Martinsson också mittback och till vänster då Patrik Sandberg. Också Berggren, Alm, Hellström, Gustafsson. Mittfältet från höger till vänster, Patrik Andersson och Leffe Strand på topp. Djurgården med Tor André Olsen i målet. Nummer 16, Stefan Alvén. Nummer 4, Kenneth Bergqvist. Nummer 5, Johan Andersson. Nummer 14, Peter Langemar. Nummer 3, Kai Eskelinen. Nummer 8, Soran Stojewski. Nummer 7, Fred Persson. Nummer 20, Daniel Nanskog. Nummer 11, Bosse Andersson. Och nummer 17, Jon Persson. Avbytarna ser ni där. Djurgården med en fyrbackslinje där Peter Langemar spelar längst till höger. Johan Andersson, Kenneth Bergqvist i mitten och Stefan Alvén längst ut till vänster. Mittfältet från höger, Jon Persson. Därefter Fred Persson, Soran Stojewski, Kai Eskelinen och Daniel Nanskog längst ut till vänster. Och så Bosse Andersson ensam på topp. Leif Sundell gör sig rädd att låsa igång den här seriefinalen på Söderstadion som mycket väl kan avgöra vilket lag av Hammarby eller Djurgården som spelar allsvensk fotboll säsongen 1998. Ja, vi får se om Djurgården med sina yttermittfältare kan fylla på Nanskog och Jon Persson. Och så är det meningen att Kai Eskelinen ska ge Bosse Andersson gott understöd i mitten. Hammarby genom Peter Berggren. Stefan Alvén som hämtar bollen. Lång boll upp mot Bosse Andersson. Andreas Alm vann den i kvällen. Tror du, Stefan, att vi får se en tillkläppt fotbollsmatch? Det får målchanser, det är så mycket fotbollsspel. Ja, det finns ju en risk att det blir så, men det beror en hel del på matchöppningen, tror jag. Får vi tidigt mål här så kan det lösa upp matchen. Boll framåt, Eskelinen som tar med sig en Andersson, finns det vänster, han ställer sig på bollen. Eskilsson undan och så skott försöker jag av Fred Persson. Och det är frispark för Djurgården i ett synnerligen bra läge, 4-5 meter utanför straffområdet. Och Djurgården har en mycket fin frisparksskytt i nummer 8, Soran Stojewski. Där finns också Daniel Nanskog vid bollen. Och muren som inte är på rätt plats, så ger Sundell klartecken. Soran Stojewski. Till, men det var ingen som var med på lyftningen. Hans Eskilsson, nummer 100. Hammarby fyller ju 100 år i år. Har varit en succé som har flyttat ifrån anfallet ner till mittförsvaret. Tillsammans med Peter Martinsson i islänningen så är de svårforcerade, snabba och starka och tunga. Jag har gjort ett par mycket framgångsrika omskolningar här. Hans Eskilsson har tagit klivet ner från anfallet. Mikael Hellström till Peter Berggren som kan få till bra inlägg när det vill sig väl. Lyckas inte den här gången och Kenneth Bergqvist kan skicka undan bollen. Här är Alm och där Martinsson just. Det är Martinsson liggande, det kan bli öppningar till Djurgården här. Jens Gustafsson med bollen. Langemar utmanar. Och så stöter Jon Persson bollen nu. Johan Eskilsson har ju med framgång klivit ner i mittförsvaret. Ja, det är inte alls oävet det där skottet. Och Andreas Alm har ju gjort om från ytterback till innermittfältare.
Andreas är ju Hammarbys främste målskytt den här säsongen. 13 mål. Namskog, ungefär tre före detta NFF-are. Berg var det som lyfte långt. Nummer 21, som är ny för säsongen i Hammarby, kommer från Coronio som ligger norr om Luleå. Vänsterbacken i Bayern. Andersson upp, bollen förbi både honom och Filip Bergman. Andersson igen, Andersson och Andreas Alm, Micke Hellström. Berggren, vänder bort på Kojewski. Om nu Djurgården kommer att spela konsekvent 4-5-1 här, så ska det bli intressant att se hur Hammarby klarar det, därför att då ställs ju deras två innermittfältare mot tre man. Här kommer Daniel Namskog. Eskilin finns i mitten, Bosse Andersson likaså. Kojewski kommer lyftet då. Men det är offside. Och Jon Persson. Ser vi det hela en gång till, och vi kan ju också konstatera att det är ingen större marginal i kanten. Nej, tveksamt om det var offside där. Man får ju lov att ligga jämsides numera. Men det var ytterligare ett exempel på att offside-avblåsningar och avvinkningar ofta är fel. Daniel Namskog. Jag tror att felmarginalen ligger någonstans på 30%. Ja, det är en hel del. Alvén. Kojewski, Alvén igen, Kenneth Bergqvist, Leif Strand och Patrik Andersson stöter. Lyftning av Johan Andersson bort mot Namskog. Och inkast för Djurgården, och då springer Kai Eskelinen dit. Han tar i stort sett alla inkast på offensiv planhalva för Djurgården. Kastar långt. Och då flyttar också nummer 14 fram. Peter Langemar i den främre stolpen, även Kenneth Bergqvist. Kommer Eskilin sin kast då? Ja, Eskilsson är högst upp på den, Stojkiewski. Nu är Eskilinen. Ja, får in inlägget. Och sen Allskog som försöker sig på en cykelspark. Bosse Andersson jagar i kappbollen. Kan han vinna den också? Det är Patrik Sandberg, han är i närkamp, men Bosse Andersson drar Sandberg i tröjan. Den framåt, och nu två stycken Hammarby-spelare offside. Hassini Vadin, Jeffrey Kinko närmast assisterande tränare, och Rolf Zetterlund assisterande tränare, Jeffrey Kinko alltså i Hammarby. Ja, Rolf Zetterlund har ju lyckats med konststycket att ta upp lag tidigare till Allsvenskan. Ja, han tog Örebro från division 3, gamla division 3, till en medaljplats i Allsvenskan. Han tog upp Örebro också. När han kom till Malmö FF så hade de kommit 10 i Allsvenskan, varit nära att åka ur. Och han förde upp dem till en andra placering. Jag tror du menade Brage på tågen. Brage menar jag. Är det Jens Gustafsson för Hammarby? Passningen når inte fram till önskad adress. Patrik Andersson försöker, han misslyckas också. Sandberg, och så ligger Peter Berggren i gräset, tar sig för ansiktet, han ligger i högerbacksposition. Ställer sig på knä nu. Och det där är en viktig spelare för Hammarby, en ledargestalt, en pådrivare och skicklig passningsspelare. Nu ser vi situationen en gång till, Stefan. Det är Soran Stojkiewski som går upp i en duell. Det är en ren olycksandelse, ingen opusthet alls. Men han träffar Berggren olyckligt i huvudet. Då för att återgå till Rolf Zetterlund, så har han ju alltså lyckats då, som sagt, med Brage från division 3 till toppplats i Allsvenskan. Han har gjort mycket bra resultat i alla klubbar, han har varit i Örebro, AIK och Malmö FF. Och han är en vinnare, Rolf. Kräver mycket av sina spelare.
Jag får ofta gensvar också. Så att det är definitivt ingen överraskning om man lyckas ta upp Hammarby Allsvenskan i år. Och det intressanta är ju, som jag nämnde före matchen, att de bara har släppt in 13 mål. Hammarby har ju tidigare inte varit kända för att vara något starkt försvarslag direkt, men han har uppenbarligen lärt om försvarsspelets grundprinciper också. Ja, det finns ingenting negativt i det. Bra organisation och bra tränare, det är signum för lag som Rolf Zetterlund leder. Här är Leif Strand. Jens Gustafsson. Ja, Andreas Alm. Peter Berggren. Namnskog på bollen och Alvin lyfter fram det till namn. Ingebos Andersson i djupled. Eskiliden läser spelet bra. Ja, den här islänningen Martinsson som spelade bollen där. Honom får nog inte Hammarby behålla om de blir kvar i divisionen nästa säsong. Nattskog i löpduell med Filip Bergman förbi Bergman. Vad har han Andersson? Bosse Andersson springer mot den femte stolpen. Men Eskilsson är emellan. Berggren söker Leif Strand. Alvén. Lainemar. Alvén igen. Och framåt Fred Persson. Andreas Alm lägger bollen helt sonika ut på ytan och där fanns ingen Hammarby. Tio minuter spelat utav seriefinalen i Norrättan mellan Hammarby och Djurgården 0-0. Inga riktigt goda målchanser. Eskilsson, Peter Berggren. Andersson, Berggren, inlägget mot Leif Strand som har visat bra spänst där, han är högt på den bollen. Patrik Sandberg, Jens Gustafsson som har en underbar teknik, visar han prov på där. Han vann ingen mark direkt och så en lyftning och det är ingen offside. Leif Strand kan ha fått till ett inlägg, det är två stycken Hammarby mitt. Andreas Alm kommer mot en bortre stolpe, men inlägget är ju både för långt och fel. Mycket folk här, bland annat Kent Forsberg och Janne Kårström, den gamla OS-brottaren. Och så Palmgren som är sportchef i Degerfors såg jag där också. Ja, Degerfors kan ju ha intresse av de här lagen för att... I bästa fall. I bästa fall, ja. Risken är ju att de åker ut direkt förstås genom Degerfors. Andersson jagar förgäves mot islänningen Peter Martinsson. Han är oerhört rivig, Bosse Andersson, och hänsynslös mot sig själv, framförallt i straffområdet. Ja, han är mycket svårmarkerad där. Alltid på språng, rörlig, ger inte upp några bollar. Vänder kvickt. Det är ett problem med knäna, Bosse Andersson. Han har missat en hel del matcher den senaste säsongen. Nannskog. Rakt på Mikael Hellström. Patrik Andersson. Peter Berggren. Lyftning i tomma intet. Jens Gustafsson stöter på Langemar och får till ett inkast. Och som sagt var, absolut utsålt. Man har tagit in så många man får här på Söderstadion. 10 000 åskådare ungefär. Micke Hellström, rakt till Jens Gustafsson. Jon Persson emot sig. Och Jensa då? Ja, stannar upp. Skottväg kanske för Gustafsson. Han spelar in i mitten. Patrik Andersson och Kenneth Bergqvist. Bergqvist stöter undan bollen och så Jon Persson. På Jens Gustafssons arm. Djurgårdspubliken vill ha frispark. Och så räddar Gustafsson kvar bollen i spel. Och Jon Persson hämtar den helt enkelt.
Peter Berggren. Patrik Andersson vinkar på bollen i mitten. Berggren går elegant förbi Stefan Alvén. Leif Strand fastnar på Kenneth Bergqvist. Mycket nickskicklig och brytningssäker mittback i Djurgården. Han har lite större problem när det går fort i vändningarna. Och gör mycket Hellström då. Ja, han lyfter en boll mot Jens Gustafsson. Gustafsson klackar den till Patrik Sandberg. Sandberg är Jon Persson. Och så Djurgården. Bosse Andersson kan inte hålla undan för Martinsson i islänningen. Och så tar Bosse Andersson för sig med oschyssta medel och det är frispark för Hammarby. Det är sant prov på mycket bra speluppfattning Martinsson när han går framför Bosse Andersson och bryter det här anfallet, den här passningen. Och flyttar också Martinsson fram. Eskilsson lika så, där finns Andreas Alm. Och där finns också Patrik Sandberg nu. Riktigt skickliga försvarsspelare behöver ibland inte tackla eftersom de läser spelet så bra. De är ett steg före motståndarna. Då får vi matchens första hörna, Stefan Thelin, och det blir Hammarbys. Ja, då kan det bli läge för båda innebackarna här. Peter Berggren joggar ut för att ta hand om hörnan. Ja, vi har Eskilsson där, vi har Martinsson. De står runt straffpunkten liksom Andreas Alm. Patrik Andersson ställer sig vid målvakten, springer mot den främre stolpen. Andreas Alm skarvnickar! Men bollen förbi Eskilsson precis. Här har ni honom, Hammarbys bästa målskytt den här säsongen, Andreas Alm. Langemar. Det har varit en avvaktande inledning, en avvaktande första kvart av den här seriefinalen. Annars har vi kanske inte att vänta heller. Nej, det är klart att inget av lagen vill ta onödiga risker här i inledningen. Bergqvist är högst, den är högre än Patrik Andersson Berggren då. Han fanns en lucka för Leif Strand faktiskt. Mikael Hellström visar prov på fin teknik och god balans. Forsevski i ryggen och så Djurgården. Kan de kontra? Det är Fred Persson. Filip Bergman för Hammarby, den unge ytterbacken, blott 18 år. Jens Gustafsson då, ja, han hamnar nästan i trångmål. Har lite tur att få en frispark. Han är ju teknisk, men inte alltid han vinner marken, Gustafsson. Nej, han har bra bollkontroll, men det gäller som sagt att han utnyttjar sin skicklighet på rätt ställe på planen. Det vill säga i närheten av motståndarnas straffområde. Det är där han kan göra skada. Kai Eskelinen, Peter Berggren, Eskelinen får inte kontroll på bollen när Berggren stöter honom i sidan och får offside på Lefestrand. Jag tror inte att Djurgården har någonting emot att han dribblar och snurrar på mitt plan, Jens Gustafsson. Däremot om han dribblar i anfallsläge, då kan han ställa till problem. Kai Eskelinen, hinner du den bollen? Nej. Det blir hörna för Djurgården. Zoran Stojkevski. Langemar, Johan Andersson, Kenneth Bergqvist naturligtvis. Samtliga tre uppåt 190 cm långa. De finns i den bortre delen av straffområdet. Eskelinen finns där också. Bosse Andersson står vid Per Fahlström. Så kommer då hörnan. Det går förbi samtliga till Kai Eskelinen som håller i. Går förbi Sandberg så skjuter han. Eskilsson och så Bergqvist som offrar sig. Men det gör också Micke Hellström och får undan bollen. Kosevski.
Här är Eskelinen. Göteborgaren som kom till Djurgården via norska Brann. Sandberg. Ja, lite fram till Stolkevski. Eskelinen och Micke Hellström. Aldén hos Andersson och Eskilsson. Eskilsson fortsätter att spela bra, säkert. Och har hittills haft fotkontroll på hos Andersson. Men där slår Berggren bort en boll. Daniel Landskog och Peter Berggren. Och Djurgården får inkast. Och då naturligtvis Kaj Eskelin. Hos Andersson. Filip Bergman i ryggen. Tillbaka till Kaj Eskelinen. Kom inlägg på Jon Persson är där borta. Eskelin skår, inlägg går på mål. Och så Falström snabbt ut med bollen. Till Jens Gustafsson. Micke Hellström direkt skarvar. Att springa på för Leffe Strand. Jens Gustafsson, Andreas Alm, Jens Gustafsson. Leffe Strand i friläge i stort sett. Ja, Bergqvist framför sig och står utanför. Leif Strand och matchens bästa målchans. Han får bra läge här in till vänster i straffområdet och det är sista stund som Djurgårdsförsvararen får en fot på bollen här. Bra Hammarbyanfall, bra rörelse. Och snabbt passningsspel. Samma personer uppe i den här hörnan också. Arja Alm, det är Kenneth Bergqvist. Det är distinkt. Kompromisslös i huvudspelet för det är missförstånd mellan Jens Gustafsson och Peter Berggren. Ja, Andreas Alms nickskarvare vid främsta stolpen kan skapa problem. Titta där, Eskelinen dräller med bollen och Jens Gustafsson får tag i den. Patrik Andersson. Ja, det är offside. Det är alltså väldigt svårt att försvara sig mot de här nicktoucharna vid främsta stolpen. Det räcker att det kommer en Hammarby-spelare med fart och sätter huvudet eller foten till några chanslösa där. Ja, det är ju så att spelare för spelare om man jämför sig i Djurgården nog ett nickskickligare lag än Hammarby. Berggren. Nej, Kenneth Bergqvist. Eskilsson bra läst utan Kaj Eskelinen. Landskog springer där, ja. Hos Andersson mot den främre stolpen så kommer inlägget då. Men Eskilsson, ska jag säga, spelar undan bollen och blir inkast för Djurgården. Det går tufft till. Titta här bara. Filip Bergman som trycker Landskog i nacken. Kaj Eskelinen kastar kort till Stojewski. Stojewski har en Hellström emot sig och Hellström vinner den närkampen och får inspark dessutom. Filip Bergman. Leffe Strand. Patrik Andersson. Andersson försöker få tillbaka bollen till Leif Strand. Stojewski. Ja, Nanskog hinner väl inte det med. Den här Daniel Nanskog, 20, är ju ny från MFF. Men det var faktiskt så att när han kom till klubben var Roger Lundin inte intresserad av honom. Men han har växt undan för undan. Och nu är han ordinarie, har så varit senaste månaderna. Fredrik Dahlström, Djurgårdens bästa målskytt den här säsongen, sitter på bänken. Han har inte lyckats med målskyttet på sistone. Han har gjort 8 mål den här säsongen. Martinsson. Eskilsson. Ja, som sagt, vi får fortsätta ditt resonemang, Stefan, när du får ordning på
den mikrofonen. Albin. Och Nanskog. Filip Bergman. Har spelat godkänt. Det har ju båda försvaren gjort så här långt. Det har ju inte varit speciellt många målchanser. Det är Leif Strands halvchans som är den enda som vi egentligen kan räkna som målchans så här långt. Och då har vi ändå spelat i strax 24 minuter. Jens Gustafsson. Patrik Andersson. Kenneth Bergqvist var det som skickade bollen vidare med huvudet till Tor André Olsen. Hos Andersson och Eskilsson, men det är Eskilsson detsamma som Bergqvist gjorde i situationen sekvensen tidigare. Bergqvist och Patrik Andersson jagar. Patrik Andersson som ju är rutinerad och van att spela avgörande matcher. Det är bland annat svensk mästare i IFK Norrköping. 1989 var det. Stojkevski. Alvén. Bosse Andersson och Eskilsson. Eskilsson högst igen och då blir Bosse Andersson lite frustrerad och trycker till Eskilsson i ryggen. Djurgården har släppt in 7 mål på 2 matcher och alltså ändrat ifrån sin tidigare trebackslinje till en fyrbackslinje, spelar 4-5-1. Och det är klart, han blir lite väl alena emellan och Bosse Andersson, han har inte riktigt understöd, inte så här långt i alla fall. Jag tycker att Djurgården borde sätta upp mer folk i anfallsspel, varit lite för försiktiga. Stojkevski. Filip Bergman. Patrik Andersson. Bergqvist. Bröt igen. Stojkevski. Han är teknisk. Ibland överdriver han blandet. Och blir av med bollen. Detta skedde där. Hellström. Andreas Alm. Han försöker med en avgörande bollen. Den är bra. Den går fram till Jens Gustafsson. Leif Strand med den främre stolpen. Så spelar han blind snett inåt bakåt. Sandberg. Bergqvist igen. Och så har han jätte i luftrummet. Så är det Martinsson som välter omkull Bo Andersson. Och det gillar inte Djurgårdspubliken för han är deras speciella gunstling. Johan Andersson. Martinsson, Patrik Andersson. Och så finns det lite utanför Jens Gustafsson. Andreas Alm springer också ut, liksom Peter Berggren. Stojkevski, Nanskog. Eskilsson. Ja, han har inte gjort ett enda fel så här långt i matchen, Hans Eskilsson. Jag tycker att både han och Martinsson har spelat utomordentligt bra i mittförsvaret. Djurgården har däremot kommit fram här på vänsterkanten några gånger genom framförallt Nanskog. Det är därifrån halvchanserna har skapats. Micke Hellström. Ja, det var ingen djurgårdare som störde Hellström. Det fanns annars möjlighet att göra det. Väljer att backa hem istället. Syns att man tar det säkra för det osäkra. Patrik Andersson. Gustafsson. Patrik Sandberg. Försöker med en crossboll till Berggren och den blir ju alldeles utmärkt. Berggren har Alvén emot sig. Mikael Hellström tillbaka till Peter Berggren men Stefan Alvén. Är som sagt bara rutinerad. Och det blir hörna igen. Hammarbys tredje. Den första ifrån höger dock. Nu är det Jens Gustafsson som springer ut för att ta den. Så att vi kan räkna med en inåtskruvad variant här. Och Eskilsson och Mattinsson är uppe igen. Som vanligt. Starka i huvudspelet.
Palm går inte mot defender den här gången. Det är Eskilsson. Andra bollen Peter Berggren som skjuter. Valm där igen och stångades. Jens Gustafsson lyfter fram den, men Berggren förstod inte riktigt Gustafssons intention där. Jag är inte säker på att han gjorde det själv. Ja, det bästa så här långt, det har varit och det är stämningen som är, som vi sa, Stefan Thulin inledningsvis engelsk. Berggren. Ja, och det är ju en starkt bidragande orsak till att så många ute i fotbollssverige vill se Hammarby i Allsvenskan nästa år. Det är en skön atmosfär. Eskilsson, Peter Berggren. Alvén, Namskog, ja. Nu då, Patrik Andersson. Bergqvist. Det är inte många passningar i följd med rätt adress. Tydligt av Alvén. Alvén igen. Hos Andersson. Nej. Det är många försök till avgörande passningar och samtliga har misslyckats så här långt. Ja, och det förvånar mig att Djurgården inte ger Bos Andersson bättre understöd. De är för försiktiga tycker jag. De borde ju satsa rimligen på att vinna den här matchen, men hittills har det inte sett ut så. Som om de har den ambitionen. Ja, det är ju alltså så att Hammarby har ett visst kommando och leder med en poäng. När fyra omgångar inklusive den här matchen då återstår. Men det kan naturligtvis ha varit så som vi var inne på tidigare, att de här sju baklängesmålen i de två senaste matcherna, att det har gjort dem en smula osäkra i Djurgården, att de därför vill börja försiktigt här och, så att de får rätt försvarspositioner. Men de kan inte spela så här hela matchen om de vill vinna den. Gustafsson, det är Andreas Alm som möter. Fred Persson i ryggen. Fred Persson bryter. Med tre mittfältare i Djurgården nummer 7. Här finns det lite ytor. Stojkevski stickar till Nansko, men Filip Bergman kommer emellan. Peter Berggren. Nej, det är inte mer än ett par tre passningar. Det är klart att det är nervöst. Flera av de här spelarna har ju inte uppträtt under en stor, stor press som det ändå är i den här matchen. Nej, det är sant, men man tycker ju att spelare som Kaj Eskelin, Stojkevski, Alvén, för att nu nämna några i Djurgården, skulle kunna sätta sin prägel på spelet mer än vad de har gjort hittills. Här då, bollen slumpmässigt ut till Leffe Strand. Sandberg. Eskilsson. Filip Bergman. Det här spelet passar ju Djurgård som handsken. Minst med Djurgårds försvar med Langemar, Johan Andersson och Bergqvist som samtliga är oerhört duktiga huvudspelare. Alvén lika så. Långa bollar. Hammarby ska försöka ta sig fram på kanterna och det har ju blivit farligt ett par gånger när Jens Gustafsson har kommit fram till vänster. Det är där de ska öppna Djurgårdens försvar. Eskilssons långboll når nästan Patrik Andersson. Patrik Sandberg. Jens Gustafsson. Flakt inlägg på Stojkevski. Eskelinen. Micke Hellström i ryggen och han stressar iväg med inlägget.
Gustafsson. Patrik Andersson tillbaks till Gustafsson kanske. Johan Andersson tvingar Patrik Andersson att spela hemåt istället. Persson. Sång i närbild nummer 7 i Djurgården. Är det fristark för Djurgården? En incident som sker mitt framför ögonen på Hammarbys stora klack. Där om utvisningarna. Zoran Stojcevski. Nu ska vi se, nu kommer Johan Andersson med upp också. Sådan lyftning, Nannskog är det som nickar. Det är sambaorkester här på Söderstadion också. Här ser vi frisparken igen. Det står Stojcevski, lyfter in den bra. Bra knall på frisparken, men Nannskog får ingen riktig träff med pannan. Leif Strand. Nej. Passar omgående på Djurgården. Peter Langemar den här gången. Andreas Alm. Patrik Andersson. Nej. Kenneth Bergqvist. Och så kommer Zoran Stojcevski. Kai Eskelinen. Daniel Nannskog. Nannskog ett tidigt inlägg mot Andersson då. Eskelinen! Och räddning, en bra räddning av Per Fahlström. Matchens bästa målchans och ett bra anfall. Mycket bra anfall. Bra tillbakaspel av Bosse Andersson. Bra skott av Eskelinen. Per Fahlström fint med. Nannskog också med i förarbetet här med en boll in i straffområdet. Stojcevski. Har Bergqvist fart, springer mot straffpunkten, går över honom. Johan Andersson istället, han är högst på den bollen men träffar den inte riktigt bra. Då träffar han Sandberg i huvudet i andra momentet. Ja, det är ju så här de ska satsa Djurgården naturligtvis. Ja, de är ju starka attackera, i fasta situationer också. Ja, och attackera på kanterna och se till att ha folk in i straffområdet. Här kommer Eskelins inkast, Bergqvist och så Stojcevski! Lyckas undan av Filip Bergman. Men jag tror att Fahlström hade fixat den målen. Ja, det har varit Djurgården de senaste 4-5 minuterna. Nannskog. Rakt på Eskilsson. Alvén vill Eskelinen ha den i mitten, han får den också. Spelar direkt till Nannskog. Den Bergman och Nannskog håller i varandra och då kan Martinsson ta bollen. Det var ingen oskyldig, det skulle inte ha varit straff. Martinsson, elegant till Mikael Hellström. Och så Leffe Strand. De har lite hoppunkens spelstil. Påminner lite grann om Kenta Nilsson, Kenta Olsson. Här ser vi den här situationen då Bergman och Nannskog håller i varandra. Ja, jag tycker domaren gör rätt. Det är ingen straff. Berggren. Och Patrik Andersson då? Patrik Andersson som gjorde mål i Borås. Nej, mål igen! Hammarby tar ledningen med 1-0 genom Patrik Andersson i den 38:e matchminuten. Det är ett viljemål det här av Patrik Andersson. Bollen ser ut att vara förlorad för honom. Han kämpar in den. Ja. Ser på reprisen här igen. Han fightas. Djurgårdsbacken är före men Patrik får fram en fot och stöter in bollen.
Patrik Anderssons sjätte mål för Hammarby i Norrättan den här säsongen. Och som sagt, det var samma man som avgjorde derbyt i våras. Då ställer vi oss frågan, är det målet som tar Hammarby till allsvenskan? Ja, nu måste ju Djurgården i alla fall trycka på. Men vi vet samtidigt att Hammarby har seriens överlägset bästa försvar. Alltså släppt in 13 mål. Det är mer än hälften så många som Djurgården har släppt in nu. De har släppt in nu 27. Det är en hälften. Stojewski. Lyftning mot Bergqvist och Johan Andersson. Och där finns Bosse Andersson. Karlström suckar. Stojewski är farlig på fasta situationer. Han har bra känsla i högerfoten. Får både längd och skruv på den här bollen. Det är ju nära att Bosse Andersson kan forcera in den. Och han är som alltid på språng på rätt plats där. Filip Bergman stressas ut av Daniel Nanskog. Ja, den är Patrik Andersson som är en av de mest meriterade spelarna på planen. Har alltså vunnit SM-guld med IFK Norrköping 1989 och han har varit landslagsman i en A-kamp. Men har väl inte lyckats så bra egentligen som Hammarby hade hoppats på när han kom till klubben 1996. Men gör han viktiga mål på det här viset då. Det är klart, då är det Pikachu. 5 minuter kvar utav den första halvleken på Söderstadion där Hammarby leder seriefinalen med Djurgården med 1-0. Patrik Andersson alltså målskytt i den 38:e minuten. Sen är Hammarby stora matchtröja. Den ser Alvén. Krosspassningen. Nattog. Får inte kontroll på bollen. Peter Berggren istället. Berggren till Leif Strand. Får vi se om det blir bra inlägg från Strands sida. Han håller in istället. Står Tjevski emot sig. Liksom Alvén. Så Berggren tillbaks till Strand. Ibland känns det som att det är lite för plåttigt. Ja, och de har för bråttom att slå den här passningen också. Här ser vi Peter Berggrens långa boll upp till Patrik Andersson. Vi ser också hur Patrik kämpar in den här bollen. Den är ju förlorad för ett ögonblick. Han ger inte upp. Frispark Djurgården får spela Martinsson undan bollen. Det är inte Djurgårdarna om. Vi ska ju säga det Niklas att det har varit en befriande schysst match så här långt med tanke på hur mycket som står på spel. Väldigt få efterslängar, nästan inga alls. Ja, det är sant. Inga tacklingar med dubbarna före. Kenneth Bergqvist. Det är Langeman som skarvar Nanskog och så Kai Eskelinen. Kai Eskelinen skjuter. Han får ingen riktigt bra träff på den bollen. Berggren. Snålslagen passning. Istället Zoran Stojewski. Bosse Andersson och där är Nanskog. Och det är Bosse Andersson som offrar sig. Och där är det Jon Persson som skjuter rakt på Martinsson. Och man vill ha straff och man får straff. Straffspark för Djurgården. Straffspark för Djurgården. Vi får titta på din hands. Vi får se det hela en gång till. Här ser ni Roger Lundin, tränaren i Djurgården. Det är straff för Djurgården. Det är Nanskog som nickar tillbaka. Jon Persson skjuter rakt på Martinssons arm. Och det är klart, vi kan ha förhindrat ett mål. Vi ser det en gång till här. Nanskog tillbaka, nick. Nej, tyvärr fick vi inte se på den reprisen. Ja, de där situationerna är svårbedömda. Det heter ju att handen ska söka bollen för att det ska bli straff. Och det var tveksamt om den gjorde det här, men det är klart att har man handen i en onaturlig ställning. Ja, och hindrar den kanske ett mål.
så är det alltid ett korrekt domslut. Och det är ju faktum är ju att han håller ut armarna här. Johan Andersson, straff. Exekutor för Djurgården. Drygt minuten kvar av den första halvleken. Johan Andersson mot Per Karlström. Karlström gymnastiserar. Försöker få Andersson ur balans. Så blåser Sundell. Och det är mål! Det är 1-1 på Söderstadion. Per Folkström är åt rätt håll, men bollen går under honom. Det är ingen särskilt bra slagen straff. Men det räckte ju. Folkström hinner inte ner i backen. Men hade han helt enkelt bara stått kvar och kunnat sparka undan det med fötterna. Men det är ju sällan målvakten gör det. Ja, de gör ju inte det. Men nu får de ju röra sig på linjen. Utan att bli avblåsta vid straffsparkar målvakterna. Det gjorde de förut också. Ja. Det var ingen som brydde sig om de här reglerna, därför de tog de bort dem. Det var väl någon då blev det ramaskrik. Ja, den ser ni själva. Tätt i målet för Johan Andersson. Och Andersson kastar in grejer här på Johan Andersson. Han är lite skadad, han tar sig åt huvudet till, och det här är inte alls roligt. Sundell är borta hos publiken, och nu springer Leif Sundell över planen bort mot matchsekretariatet, och det här är ett sånt som absolut inte får inträffa. Nej, det var ju såna här incidenter vi verkligen hoppades att få slippa, och stämningen har ju varit så trevlig fram till detta. Och som sagt, efter att ha sett reprisen här så tycker jag att domaren Leif Sundell gjorde alldeles rätt. Det var straffspark. Så Hammarby-klacken har inte mycket att protestera mot. Ja, det här kommer att rendera i kraftiga böter för Hammarby. Det här kommer att få konsekvenser, det tror jag. Nu ser det ut som att Johan Andersson är så pass kurant så att han kan fortsätta spela i alla fall. Och det är ju tur i oturen. Ja, det vore ju väldigt tråkigt om vi skulle få uppleva nya inslag av huliganism. Det har ju annars varit befriande lugnt hela den här säsongen i svensk fotboll. Det är alltså tändare och hängar som hamnade bland annat på gässan hos Johan Andersson. Här är det offside. Jordan är Johan Andersson är, tycker jag, Djurgårdens absolut bästa spelare, och jag vet inte, nu går väl, jag får se om Djurgården går upp, men jag vet inte om han blir kvar om Djurgården skulle spela i Norrätta nästa säsong. Det lär vara många som är intresserade av hans granskning. Det är 5 målskytten alltså Djurgården, Johan Andersson. 1-1. Och så är det frispark för Djurgården i ett ganska bra läge. Det är Jon Persson som dras om kull. Och vi får matchens första varning. Det är Sandberg. Eller om det är Jens Gustafsson som får det gula kortet. Vi får se. Jag tror att det är Jens Gustafsson. Nej, det är Patrik Sandberg. Ja. Ja, det är också korrekt av domaren Leif Sundell. Patrik Sandberg tar ett livtag. Ja, motståndaren, det får man inte göra. Nej, det får man inte göra. Vi får reda ut vem som fick varningen sen. Jag tycker lite mer än Gustafsson. Vi får titta. Och det är senare. Nu ska vi titta på Soran Sorkev. Som väljer att lyra in den här målet. Och det gör han mot Johan Andersson.
Ja, det hade varit något det att som innerback blir tvåmålsskytt i en sån här viktig match. Ser där, han går upp bra men lyckas inte styra ner bollen. Och än en gång, Stojkevskis frisparkar är mycket bra. Han har känsla i högerfoten. Jens Gustafsson var det som fick det gula kortet. Det är han som har bollen där och det är han som tar sig fram. Som står inlägget som Bergqvist spelar undan. Eskelinen och Micke Hellström. Eskelinen och så är det Martinsson sen och så är det irriterat mellan de båda treorna. Martinsson och Eskelinen. Och så är det en snabbt dagen frispark som Langemar spelat i hörna. Sen Hammarby hinner slå den här hörnan innan det är halvtidsvila. 1-1 alltså på Söderstadion. Berggren. Kenneth Bergqvist som jag tycker har varit lysande i den här matchen. Bollen tillbaka till Peter Berggren som slår ett tidigt inlägg och han använder vänsterfoten och det är inte hans bästa fot och då gick det som det gick. Då så, då är det väl slut på den första halvleken. 1-1 mellan Hammarby och Djurgården. 1-0 gjorde Patrik Andersson i den 38:e minuten och passning från Peter Berggren. Med vilja fick han igenom bollen förbi Tor André Olsson. Sedan så kvitterade Djurgården på straff. Johan Andersson i den 44:e minuten sedan Martinsson fått bollen på handen efter Jon Perssons skott. Så 1-1 alltså efter den första halvleken som ni kan se här. Ska vi få lite intervjuer från Inneplan och Åsa Edlund. Varsågod. Patrik Andersson, det var ett psykologiskt viktigt mål där ni fick, för Djurgården hade ett par vassa chanser innan. Kan du berätta? Ja, de hade ett par vassa, men det var skönt och var viktigt det målet. Det var ett riktigt viljemål från din sida. Ja, jag fick tån på honom. Jag fick med mig och så fick jag tån på honom, så att det var skönt. Vad tyckte du sen om straffsituationen? Nej, han ska ju bara täcka. Jag tycker inte så, men det är så. Det är inget att göra åt nu. Okej, kan du berätta en gång till om målet? Nej, det var Berger som slog en boll och sen fick jag med mig och så fick jag, trodde jag hade tappat bollen, men fick jag tån på. Men det är 45 kvar, hoppas man kan göra ett till. Hur är det att spela inför ett fullsatt Söderstadion? Ja, det är underbart, det är härlig stämning. Premiären, eller nerverna borta nu i kroppen? Ja, oj. Okej, okay, tack så mycket. Vi har med Tor André Olsson här också. Vad sa du om deras 1-0-mål? Nej, Patrik Andersson jobbar bra att få banan in, men klart, vi ska avväga det. Han ska inte få lov att komma fram till banan. Det är dålig kommunikation mellan Langemar och mig. Vi trodde annars att ni var på gång där. Ni hade ett par bra chanser innan det där målet. Ja, vi har spelat in i kampen. Vi har startat lite trögt, men vi har kommit så in bra i kampen efterhvert. Så det målet han får är uheldigt, men vi utligner rätt efterpå, så det är bra för oss. Det är bara att jobba på. Roger Lundin har satsat på en fyrbackslinje till den här matchen. Har det varit skönare för dig? Ja, de har ju inte skapat något, men och likaväl i målen vi har släppt ifrån oss mot Spårvägen och Brage, det har ju också varit personligt fel och det är ju det här då. Det är viktigt nu att ni vinner den här matchen. Kommer vi få se ett offensivare Djurgården i andra halvlek? Ja, det måste spela Roger Lundin. Okej, tack så mycket då, André. Ja, ska ta och titta lite på bilder så småningom från den första halvleken. Vi kan väl säga så här, Stefan, att första... Ja, fram till målet så var det egentligen ingen bra fotbollsmatch, men sen så blev det bättre efter det att Patrik Andersson gett Hammarby ledningen. Ja, det var länge låsta positioner och inget av lagen vågade ta de där avgörande initiativen, och framförallt spelade Djurgården väldigt försiktigt. Och det är ju som sagt möjligt att de här 7 baklängesmålen i de 2 senaste matcherna satte sina spår i sinnet hos dem. Sen flyttade de fram positionerna och har avslutat halvleken riktigt bra. Vi tar och tittar på lite siffror, statistik från den första halvleken. Ser ni att Hammarby har haft ett större bollinnehav. Ja, sen var det offensivt och defensivt man har haft bollen, och Hammarby hade såg siffrorna själva där. Och här ser ni övriga små delar ur den första halvleken. Ja, vi ser alltså att Djurgården har fler avslutningar, och det beror inte minst på Zoran Stojkevskis frisparkar som är ett orosmoment för Hammarby. Ja. Som sagt, vi ska alldeles strax ta och titta på höjdpunkter ifrån
den första halvleken. Men innan vi gör det så ska vi ju titta till vår södra serie också. Det här är ju en toppmatch i Norrättan, men det är ju en intensiv kamp i Söderrättan också. Vi ska träffa ett utav lagen som är med i den kampen om seriesegern där. Okej, vi ska ta och träffa två stycken legendarer. En djurgårdare och en hammarbyare. Kenta Olsson och Anders Grönhagen. Varsågoda. Ja, jag har två prominenta gäster. Anders Grönhagen, sportchef i Djurgården, och Kenta Olsson, hammarbyare kallar vi dig. Vad tycker du om matchen så här långt? Ja, det har varit mycket ställningskrig första halvlek och det har väl inte hänt så himla mycket chansväg. Efter Hammarby 1-0 så börjar hända saker. Men nu gjorde Djurgården mål på straff här, så risken är att det blir, kommer se likadant ut i andra halvlek tyvärr. Du tyckte väl absolut att det var en helt rätt straff, förstår jag? Ja, det är svårt att se vad det hände så snabbt, vad var det tog. Det var ett hårt skott och var det tog någonstans, ja, det ser jag inte. Och det är svårt för mig att bedöma. Men övrigt håller jag med Kenta, va? Det var ett ställningskrig, va? Och vi måste bli mycket, mycket rörligare, framförallt utan boll. Och visa oss att vi vill ha bollen när vi får den, va? Och ställa om mycket, mycket snabbare. Va? Vi är lite för fega i dagsläget, men jag hoppas det vänder i andra halvlek nu. Känns det lite grann som en lite vinna eller försvinna match för er? Ja, det är klart. Va? Hammarby har ju en poäng för oss. Va? Och det betyder ju att en vinst för dem har det fyra. Och då är det ju små chanser för oss, tror jag, att vi ska kunna vinna serien. Så att, vi måste nog gå på för att försöka vinna här ikväll. Vår expertkommentator Bill Olsson, som du känner väl åtminstone, han sa i förra veckan att inget av de här lagen har något i Allsvenskan att göra. Hur reagerar ni på en sån kommentar? Ja, det är ju ganska ointressant egentligen att diskutera hur det ser ut idag. Jag menar, båda de här klubbarna har ju kultur och tradition i Allsvenskan. Och i april nästa år, om de skulle vara Allsvenskan, så kommer naturligtvis de att vara förberedda och investerat för att spela allsvensk fotboll. Att de inte räcker till idag är en sak, men i april nästa år, då kommer de att räcka till. Men finns det ekonomiska resurser för att klara av en satsning på Allsvenskan? Ja, det är jag övertygad om, det gör det. Hammarby kommer att satsa om de går upp. Du då, som har väl insatt i Djurgårdens ekonomi, har ni resurser nog att klara en satsning i Allsvenskan? Ja, det är klart. Vi har ju haft som målsättning att vara ett allsvensk lag 98. Och det betyder ju att vi är förberedda för om vi skulle bli det. Och det är ju precis som Kenta säger, att gå upp som ett Stockholmslag och ett allsvensk lag och sikta bara på att vara kvar, att vara 11, 12, 13, 14, då får vi ingen publik. Då ger heller ingen ekonomi. Vad skulle ni vilja komplettera de här trupperna då, om de skulle komma till Allsvenskan? Vad förstärkas både Djurgården och Hammarby? Ja, för Hammarbys del ser det ut som att det är forwardsidan som det behövs förstärkas. Det är lite tunt framåt. Det är möjligt att det i varje lagdel behövs spelare, men säger en 4-5 etablerade spelare behövs säkert för att kunna hamna i mitten på tabellen. Så en kommentar till sist, Anders Grönhagen, inför andra halvlek. Ja, vi hoppas att det blir lite öppnare och framförallt att vi själva kan flytta fram våra positioner lite grann och skapa lite grann mer framåt. Då kan vi ta det här. Okej, tack så mycket båda två. Vi ska titta på highlights tillsammans med våra kommentatorer. Ja, det är meningen det, och vi tittar på den här målchansen som Djurgården skrapade fram. Det var ett fint anfall som Kai Eskelinen avslutade, men som Palström avvärjde på ett bra sätt. Ja, det är bra tillbakaspel här av Bosse Andersson. Eskelinen skjuter direkt, försöker placera med bredsidan. Palström är bra med. Och sedan målet, Patrik Andersson som med vilja trycker sig fram och trycker in 1-0 i den 38:e minuten. Ja, det är en lång boll av Peter Berggren. Patrik Andersson är egentligen tvåa på den bollen. Peter Langemar är före, men han visar vilja och forcerar in bollen. Och så är Djurgården också var farliga vid de fasta situationerna, tunga. Med sina tre försvarare då Frens Bergqvist, Johan Andersson och Langemar. Här är det Nanskog, här är det Bosse Andersson och så är det skott från Jon Persson som tar på Martinssons hand. Ja, och jag tycker att detta är ett korrekt domslut. 1-1 i den 44:e minuten och sen kastades det in saker på Johan Andersson. Det var tändare och det var mynt, men som tur var så var det ingen större fara med Johan Andersson. Men om de nu ska kasta in saker i publiken så är det ju bättre att de kastar in sedlar då, tycker jag. Ja, de kanske inte råder det. Ska vi titta på vad det här ger då på oddset? Om man har spelat 1-1, 7,80 gånger pengarna. Vad har du spelat, Stefan? Jag har inte spelat alls, du. Jag är så feg i de här sammanhangen. Dessutom kommer jag direkt från Göteborg nu. Ja, publiken
är alltså på plats, men det är lite lugnare nu, och som sagt, det var tråkigt där som inträffade, och det kommer få efterspel, det tror jag alldeles säkert. Leif Sundell sprang ju bort mot matchsekretariatet och sa någonting. Vi kan väl höra med Åsa sen om hon har snappat upp vad som sades. Då så, då är spelarna på väg in. Det är Hammarby som gör entré först. Och det är Hammarby som har anledning att vara mest nöjda med det här oavgjorda resultatet. Ja, efter Djurgårdens forcering här så är det så. Man svarade ju på det viset att Djurgården spelade väldigt försiktigt en halvtimme, 35 minuter. Men när de flyttade fram positionerna så skapade de en del farligheter. Och Zoran Stoschewskis frisparkar är alltid farliga. Det pyrotekniska ting som har landat bakom Per Falström. Falström som står med ryggen emot Djurgårdsklacken i den här halvleken. I reportaget om Gunnilse förut så sa tränaren Bosse Backman att han är diktatorisk. Ja. Bosse är ju, han är den enda medlemmen i Sverige av Wimbledons fanclub, vet jag. Och han tyckte, gillade också Brian Clough, Nottinghams legendarisk manager. Och Brian Clough brukar ju säga det att han är mycket för spelarinflytande. Om det kommer någon spelare och säger att jag tycker du har fel här, tränaren, då gör vi så. Då sätter vi oss ner i 20 minuter och resonerar fram och tillbaka, och sen kommer vi fram till att jag hade rätt. Ja, vi får väl av anledning återkomma till Gunnilse och deras märkliga uppträdande på sistone. De har mer eller mindre klappat ihop. Ja, men det är inte slutat nu, och det är inte alls otänkbart att de åtminstone kan ta en kvalplats. Liksom något av de här två lagen. Ja, det är definitivt säkert så att något av de här lagen tar en kvalplats. Men naturligtvis är det så att de vill upp direkt, och det är 1-1. Sen ska vi se om vi ser några förändringar. Tror inte det. Ser ut som Djurgården uppträder med 4-5-1. Langemar. Andreas Alm förlorar den närkampen mot Fred Persson. Och så kommer Jon Persson, nyförvärvet från Brage. Han drar som kull av Jens Gustafsson, och då blir det en ny frispark med möjlighet för de långa mittbackarna. Alla inte mittbackar idag, Langemar i ytterback, att kliva fram i plan. Ja, Jens Gustafsson ska nog passa sig lite grann här nu eftersom han har ett gult kort. Då är det Zoran Stoichevski igen. Som ska knorra in bollen någonstans mot straffpunkten kanske. Bergqvist hålls i utan Patrik Andersson. Eskelinen får tag i bollen. Eskelinen förbi Filip Bergman. Balanserar på kortlinjen. Får in den snett inåt bak. Bra gjort. Och så skott utav Fred Persson. Stoichevski. Gustafsson. Andreas Alm. Mot Peter Berggren. Berggren har Stefan Alm emot sig. Så kommer inlägget på den första stolpen. I meningen, men bollen tar på Stefan Alvén. Och vi vet hörna. Det blev ingen inutskruvad variant av Jens Gustafsson den här gången, utan Peter Berggren lägger den. Så Martinsson och Eskilsson upp igen. Och Sandberg, 21, likaså. Alm, ja, framförallt Johan Andersson. Strand tillbaka till Peter Berggren. Strand. Berggren. Har man förstört det goda läget, i bästa fall får man en ny hörna, och det får man. Patrik Andersson står på Tor André Olsen, så kommer Martinsson högst upp. Här är Andreas Alm. Martinsson var det som vann den hörna. En bra hörna av Peter Berggren. Ser där hur högt upp han går, Martinsson, men han lyckas inte trycka ner bollen. Landskog. Direkt spelar till Bosse Andersson. Martinsson i mytta. Den delen av planen nu också. Eskilsson kommer lite snett.
Mulder Persson, Landskog, för sent. Mulder Persson, Micke Hellström. Fred Persson. Hellström och Jens Augustsson. Bergqvist och så Patrik Andersson till Leif Strand. Berggren finns vid den i den bortre delen av straffområdet. Snett inåt bak till Gustafsson. Nej, det blir Alm. Andreas Alm får han skottläge. Ja då, han spelar till Berggren. För ett lågt inlägg som Johan Andersson kan spela undan. Det kanske blir någon passning för mycket ibland, Stefan. Ja, det blev det. Andreas Alm höll i bollen lite för länge där. Han hade ju möjlighet att skjuta själv, Andreas Alm. Istället spelade han bollen ut till Peter Berggren som egentligen var i sämre position. Andersson och Kenneth Bergqvist. Frisparken går Bergqvist till. ...9127 åskådare på Söderstadion. Här är Nanskog. Vänder bort Filip Bergman en gång. Får in inlägget också. Jon Persson. Kutjevski utanför Langemar, lyftning i mitten istället, två Hammarbyare går ihop och Eskelinen får tag i bollen, hålls i Eskelinen. Det är Martinsson som bryter. Det är mycket kamp, Langemar, Peter Langemar. Ja, det är bra, hårt skott, Landskog försöker komma först på returen. Bergman, Filip, spelar bollen till hörna. Ja, det är ett bra skott av Langemar här och jag tror att Falström ser den bollen rätt sent. Han vågar inte greppa den. Stojkovski. Bergqvist, Andersson och så blir det främre stoppen Eskelin. Fred Persson och Lotte Strand. Bollen var redan över sidlinjen. Färger på mittfältet, Fred Persson. Inget kopiöst under match. Eskelinen. Ja, Stojkovski, Landskog, Daniel Landskog. Inget Eskelinen dit naturligtvis. Och lite tid varje gång Jumma får inkast. Eskelin ska springa bort och ta inkast. Så ska Bergqvist och Langemar fram. Och vi har sagt, lika rundan bollen Bergqvist. Stefan Alvén. Landskog och Eskelinen. Det är Eskelinen som får bollen. Kaj Eskelinen får in bollen också. Där finns Jon Persson, han kommer och får träff på bollen. Jon Persson, nyförvärvet från Brage, en spelare som Roger Lundin tog med sig. Ja, det är en bra prestation av Kaj Eskelinen ute på vänsterkanten. Tar sig ner till kortlinjen och står där mot bort i stolpen. Och det är just på vänsterkanten som Djurgården tar sig fram. Hammarby har problem där. Andersson, Hellström, Martinsson och Bosse Andersson. Martinsson håller bollen, det är starkt gjort. Till slut får han frispark. Snabbt slagen av Patrik Andersson till Peter Berggren. Inlägget mot den första stolpen, men där fanns ingen Hammarbyare, som vi kunde konstatera. Thank you.
Hälsa Andersson. Problem med att komma förbi Martin Hagen. Leif Strand springer förbi Kenneth Bergqvist. Leif Strand har Peter Berggren till höger. Och så Kelsan bakifrån. Även om det var, jag tror inte det var avsiktligt. Minst var det lika mycket oavsiktligt. Han sprang helt enkelt på straff. Han borde släppt bollen i ett tidigare moment ut till höger. Ser här Langema som kommer bakom. Det är ju en okosthet naturligtvis. Han tacklar bakifrån. Men det är knappast en varningsförseelse i alla fall. Men som sagt, Leifstrand skulle släppt ifrån sig bollen tidigare till Peter Berggren ute på högerkanten. Hans Eskilsson. Peter Berggren. Jens Gustafsson och Micke Hellström. Det ser ut som det blir Eskilsson som ska skjuta. Eller Peter Berggren. Eskilsson fram emot bollen och skjuter. Berggren. Gör likadant. Med bättre resultat. Eskilinen, Nanskog. Den här gången lyckas Filip Bergman stoppa honom. Krosbo lämnad Jon Persson. Och så kommer Falström ut. Och det gör han bra. Så balanserar han på straffområdeslinjen. Han läser spelet bra, Per Falström. Sen har han styrt ord som målvakt. Han behärskar helt sitt straffområde. Fin spelat av Berggren till Andreas Alm. Som inte har fått ut speciellt mycket. Nej, han har sällan kommit fram i de här avgörande situationerna. Han hade en chans förut när han höll i bollen för länge och spelade ut till Peter Berggren istället för att gå på skott. Annars har det ju varit hans främsta kvalitet den här säsongen, att han har sökt sig fram till de här avgörande momenten. Han har inte varit rädd för att gå fram. Han har inte lyckats idag. Ja, kampen om mittfältet. Vi pratade ju om den innan matchen mellan Eskilinen och Andreas Alm. Det är tämligen jämnt. Ja, jag tycker att Eskilinen leder den knappt. Jag har inte sagt att han har varit dominerande heller, men han har skapat några farligheter utifrån vänsterkanten framförallt. Andersson jagar, får tag på bollen också. Stefan Alvén. Där är just Eskilinen och Eskilsson. Och Martin kommer. Djurgården behåller bollen. Lyftning fram till Eskilin. Eskilin ligger ner till Nanskog. Nanskog hinner inte den bollen. Men det är mer Djurgården nu i den andra halvleken än vad det var i den första. Det är helt klart. Ja, det verkar som om Djurgården vaknade efter Hammarbys ledningsmål. När de blev tvungna att gå fram. Som har fått den utrustningen. Därav Longör. ...57 minuter på Söderstadion. 1-1 mellan Hammarby och Djurgården. Seriefinalen i Norrättan. Leif Strand. Mot Langemar, Strand ner till kortlinjen. Så ser vi också att Fredrik Dahlström, Djurgårdens bästa målskytt den här säsongen, värmer upp. Också det är en skåning. En av tre spelare i Djurgårdens trupp. Som har ett ursprung i Malmö. Så Jeftuchenko lite irriterad på Sundell. De har en rutinerad tränarstab. Det har Rolf Zetterlund. Det har Vadim Jeftuchenko som biträdande tränare som får en tillsägelse där. Och så har du Ronny Hellström som målvaktstränare. De har varit med om en hel del den här trean. Eskilinen. Nanskog. Fred Persson.
sökte namnen Jon. Det är som inne tillbaks bollen. Magnemar. Jon Persson. Jon Persson får inkast. Ja, då för säkert. Nu fick ju guldbollen 1980. Ronny Hellström tillhör de fem som har fått guldbollen två gånger. Efter Schenke blev svensk mästare med AIK 1992. Ja. Vad fina meriter. En video från det sovjetiska landslaget och VM-skullspel tror jag till och med också efter Schenke. Och det var du som såg till att han fick guldbollen, eller? I Rolf Zetterlund? Nej, jag var inte med i juryn den gången, men däremot var jag med och gav Ronny Hellström guldbollen 1978 efter VM-slutspelet i Argentina. Berggren. Ja, den här chanslös på lite. Vet du vilka fyra till det som har fått guldbollen två gånger? Ja. Får inte alla fyra av mig, så vi får berätta om. Det är Glenn Hussein, Bosse Larsson, Thomas Brolin och Ralf Edström. Bosse Andersson har inte fått guldbollen, men han är oerhört på alerten. Eskilsson. Sandberg. Patrik Andersson, målskytten, han skarvar till Strand. Och det blev öppet. Det var Stefan Alvén som fick skära in ifrån sin vänsterkant och reda ut det där. Andreas Alm, Patrik Andersson tillbaks till Andreas Alm. Han tar emot, öker Patrik Andersson och så får nästan igenom den bollen mellan benen på Tor André Olsen. Här såg vi honom löpa fram i en avslutande position, Andreas Alm. Som sagt, det är nära, han gör en tunnel på Tor André Olsen. Det här är Patrik Andersson. Han tar en frispark av Stojkiewski. Hörs namn kanske. Peter Berggren. Leif Strand. Och Kenneth Bergqvist. De ska ha all heder för sin insats. Och Fred Persson sin liten snykning av Andreas Alm. Den här kampen, Mikael Hellström. Som har varit förvånansvärt anonym i den här matchen. Fin passning av Berggren. Den kan jag säga nu bara för Brandt. Ser du den här situationen? Nej. Ja, det är alltså, det är en varning. Leif Sundell hade uppfattat det där, så kunde Andreas Alm fått ett gult kort. Det finns inget försvar för sådana här andra. Det är mycket farligt spel. Bosse Andersson. Eskilsson Andersson får med sig bollen. Nanskog. Stojkiewski. Martinsson och Jens Gustafsson springer efter. Jens Gustafsson springer fram och tar bollen. Och då är Stojkiewski okunst. En annan spelare, Stefan, som jag tycker har varit anonym idag och inte alls nått upp till sin normala klass, det är Micke Hellström. Nej, han har inte alls satt sin prägel på spelet. Jag vet inte om det beror på att han har markerats effektivt eller om han har sprungit och gömt sig helt enkelt. Han har i alla fall inte tagit några initiativ av värde. Berggren, Leif Strand, Patrik Andersson vinkar på bollen i straffområdet. Det är ju annars en kreativ spelare som borde kunna skapa chanser här i kväll, men han har kommit bort. Nu har han bollen i alla fall, tillbaka till Berggren. Tvåfotsdribbling som har höll på att gå fram. Ja, den lyckas väl nästan i och med att Berggren får frispark. Sen Bosse Andersson orkar hela matchen. Han har haft en hel del skadeproblem. Och Dahlström värmer upp. Nu ska vi se. Berggren. Martinsson. Zoran Stojkiewski.
Jens Gustafsson. Bergqvist. Alm. Strand och Bergqvist. Finns det några meter att springa på för Jon Persson? Fint löpt utav Bosse Andersson. Eskilsson missar bollen. Där bakom fanns Filip Bergman. Berggren till Leffe Strand som kan vända upp. Kommer Berggren utanför. Leif Strand tillbaka till Peter Berggren. Men då har Stefan Alvén upptäckt faran och kommer i hög fart och spelar bollen till hörna. Där jobbar han tillbaka bra, Stefan Alvén. Han är betydligt snabbare än Peter Berggren i den här situationen. Det har varit mer fart i den andra halvleken. De 20 minuter som spelats jämfört med i den första, då det först blev riktigt underhållande i slutet. Ja, det är viktigt att både anfallare och mittfältare springer mer i djupled än vad de gjorde i första halvlek. Att de skapar ute, drar isär försvaren. Hörna, Berggren ska jag säga. Bosse Andersson missar Berggren igen. Så skjuter han. Bergqvist spelar undan. Erik Dahlström står beredd, som ni såg, att komma in i spelet. Marsvinsson har varit bra. Han har varit mycket bra, en av planens absolut bästa spelare. Hans Eskilsson är också dominerande, och det är väl typiskt för den här matchen att två innebackar tillhör de allra bästa. Nu kommer bytet. Dahlström in, Bosse Andersson ut. Dahlström är snabb. Ja, han har gjort 13 mål i år. Lika många som Andreas Alm alltså i Hammarby. Den bäst, det är en jävlig spelare. Hans Berggren som är 18. Hellström, Jens Gustafsson, Patrik Andersson tillbaks till Gustafsson. Ja, frispark för Hammarby. Jag tycker att vi ska drömma Jens Gustafsson också. Jag tycker han har gjort en bra match. Han har blivit bättre och bättre. Tar initiativ som vi ser här. Och fram på vänsterkanten. Här skaffar han Hammarby en frispark i ett farligt läge. Det kan passa honom detta. Skruva in den med vänsterfoten. Till någon av innebackarna kanske. Nej. Kanske Berger som ska skruva den direkt i mål. Nu ska de göra Toran och Olsen lite förvirrad. Osäker. Här är Bergren. Nära Olsen som inte kommer på bollen. Det är Andersson, den är ute. Bollen är ute. Bollen är över kortlinjen. Men där gör han en tavla. Tor André Olsen. Där är han inte riktigt med. Vi ser Bergrens frispark mot bortre stolpen. Bra frispark ska vi säga, men visst, går han ut så måste han vara säker. Ja, det är målvaktens boll. Det är en miss av Tor-André Olsen. Patrik Andersson. Bergqvist. Nannskog. Och Albin. Gustafsson. Eskilsson. Berggren. Andreas Alm. Berggren fortsätter att springa. Han lyckas inte gå förbi Bergqvist. Inte helt och fullt i alla fall. Och definitivt inte förbi Alvén. Här ser vi Martinssons attack i luften. Manglar Fredrik Karlström. Ja, Stefan, nu har vi 20 minuter. Det är drygt kvar utav
i den här seriefinalen. Dahlström jagar. Ser du någonting som tyder åt det ena eller andra hållet? Nej, det gör jag inte just nu. Det här är helt öppet. Jag tror dock att om det är någon spelare som kan avgöra här i kväll så tycks det vara Jens Gustafsson, antingen direkt eller indirekt. Han har tagit fler och fler initiativ. Strand fastnar på Langemar. Sån klackar med offside på Strand. Peter Langemar. Jens Gustafsson som nu avgjorde den senaste matchen för Hammarby. Det skulle bli Sundsvall med 1-0. Nu förlorar alltså mot Brage med 4-2 borta. Och dessförinnan vann ju Hammarby med 4-1 över IFK Luleå, 4-0 mot Vasalund, så de har en bra period bakom sig. Återstår att se om de har en bra period framför sig också. Det här är slutskedet av säsongen. Nannskog mot Dahlström. Fredrik Dahlström. Eskilsson tillåter honom inte att vända om. Nannskog. Jon Persson. Peter Langemar. Stochevski, men det är Sandberg. Men det är Eskelinen. Fanns skottutrymme? Ja, nästan. Eskilsson offrar sig. Täcker skottet på hockeymanér. Stochevski bryter för Andreas Alp. Nannskog. Daniel Nannskog som alltså spelade i Malmö FF förra säsongen. Gjorde 10 matcher, 1 mål i Allsvenskan för MFF. Hellström. Jens Gustafsson. Dahlström. Som nog är kvickare än Bosse Andersson. Även om jag tror att Andersson är en bättre spelare forward i straffområdet. Om Djurgården kommer dit. Det var ett tag sedan nu. Skarvnickar mot Jon Persson. Publiken håller fortfarande igång på ett bra sätt. Micke Hellström. Fin passning. Strand. Han försöker klacka den förbi Johan Andersson. Hellström. Stochevski, Jon Persson och Johan Andersson. Alm. Johan Andersson, Nannskog. Ja, vidhåller det att Hammarbys anfallare löper för lite i djupled. Leif Strand försökte där men fick inte bollen. Det är viktigt att man har ett djupledsspel. Det räcker inte bara med bredda.
Patrik Andersson, det är friläge för Patrik Andersson ensam mot Olsen, och Patrik Andersson skjuter rakt på norrmannen. Vilken chans han hade att bli tvåmålsskytt, Patrik Andersson. Och Olsen tittar ut mot linjedomaren och skakar på huvudet. Stefan Wittberg är det som går på linjen. Ja, det är misstänkt offside-läge. Och en mycket dålig avslutning av Patrik Andersson. Leland Hellström i mitten mot Patrik Andersson. Svanskog. Lite purken på Filip Bergman. Jag ser vi chansen igen. Nej, jag tror inte det är offside. Nej, det är möjligt. Han är precis på gränsen där. Ja, det är möjligt. Jag tror att Alvén upphäver den. Jag ser att han har gott om tid och funderar på vad han ska göra. Kanske för gott om tid. Det brukar inte vara bra det där för anfallare. Strand, elegant till Berggren. Så springer Jens Gustafsson. Han jagas av Jon Persson. Patrik Andersson i mitten. Patrik Andersson. Jens Gustafsson. Men det blir ingenting. Nej, men det var en bra intention. Bra anfall. Snabbt uppfattat. Ser här Peter Berggren försöker nå Jens Gustafsson. Blir bort för stolpen. Bollen studsar lite obekvämt för honom där. Dahlström. Han är ensam där i den situationen. Patrik Andersson är inte lika ensam. Andreas Alm fyller på bra. Här är Bial. Det är ju Eskelinen också. Bergqvist. Nanskog. Eskelinen. Och så springer Dahlström. Peter Martinsen är strålande bra. Jag tycker det är planens bästa spelare. Jag tror inte han har gjort ett fel. Ja, det skulle vara när han blockerade det här skottet med armen så att det blev straff. Men han kan ju knappast säga att det är ett misstag. Det är en reflex. Jag vet att Watfords assisterande människor gjort ett licit kvar på Söderstaden häromveckan. Jag tittade lite extra på Martinsson. Det är nog fler klubbar som kommer att göra det om han fortsätter att spela så här. Till Eskelinen, Eskelinen i straffområdet, Eskilsson i ryggen, vänder bort till Eskilsson och så kommer inlägget och där är Dahlström! Och så Hellström undan med bollen. Ett utav få misstag av Eskilsson, han blev lurad av Eskelinen. Byte. 12 i Djurgården kommer in. Det är Marcus Karlsson och ut nummer 20 Daniel Nats. Marcus Karlsson nummer 12. Vänster ut i mitt fält här som kom här om året ifrån Norrtälje. Målklubben Vargarna i Norrtälje. Nummer 12. Nye Marcus Karlsson. Och då, lyckas ganska bra med sin första insats
i den här matchen. Ja, nu när det är en 12 minuter kvar ungefär så undrar man ju om det är något lag som verkligen vill vinna matchen eller om båda är nöjda med 1-1. I så fall behålla status quo. Bergqvist. Dahlström. Jag tycker det ser ut som Djurgården vill lite mer just nu. Dahlström. Och Eskilsson i närkamp. Båda faller och så det är hans, Stefan Alvén. Frisparken. Johan Andersson. Mikael Hellström. Leffe Strand. Strand. Går det bra? Leffe Strand visar prov på lite artisteri. Han har en bra lyftning här. Fräckt. Går runt på andra sidan. Men Tor André Olsson är där och täcker. Klacken gör nog sitt till som ni kan se. Det bengaliska eldar för att elda upp hemmalaget. Det är ju alltså så att om Hammarby vinner den här matchen så leder man norrättan med 4 poäng när 3 omgångar återstår. Det betyder ju det mesta på att Hammarby spelar i Allsvenskan 1998. Skulle det bli oavgjort här idag så tyder det mesta på att det inte avgörs förrän i allra sista omgången. Ungefär som det förmodligen blir i Söderrätten. Kan vi ta och repetera de DDS-program som föreligger? Det var Strandgör och Gustafsson i Frisberg Djurgården. Brommapojkarna, Hammarby alltså, Brommapojkarna borta. Umeå hemma och Lira Luleå borta. Djurgården Assyriska hemma. Nacka borta och på Luleå hemma. Ja, och det är väldigt svårt att spekulera vad som är... Att spekulera kan man göra. Det är väldigt svårt att säga vad som är lätt och svårt här. Men nerver kommer med i bilden i de avgörande matcherna. Det kan ju vara så att det är svårare att möta ett lag som inte har något att spela för. Det kan vi diskutera i all oändlighet, så därför gör vi inte. Eskil innen och så Eskilsson, bollen upp på handen på Eskilsson faktiskt. Stoczewski. Här är Marcus Karlsson och där är Dahlström, han dras lite grann i tröjan av Sandberg. Lite lagom diskret för att det inte ska bli straffspark. Ja, det är många som vill titta på den här matchen. Det var inte snikens kulle, det var snikens fönster det där. Många som jobbar övertid i den byggnaden ikväll. Sandberg. Alm. Hellström. Filip Bergman. Filip Bergman. Ja, ofta går på offensiven, nu gör han det, Peter Berggren. Hellström, och Dahlström tar bollen av honom. Kai Eskelinen och Dahlström finns med, liksom Stoczewski. Och så dras Eskelinen om kull av Martinsson. Eskelinen vill att det där ska rendera i gult kort för islänningen. Ja, det tycker jag han har rätt i också. Martinsson är klar tvåa på bollen, kan inte nå den och drar Eskelinen i armen. Johan Andersson. Dahlström är där. Med Eskilsson också. Vi har 7 minuter kvar
av ordinarie speltid. Det har inte funnits någon anledning att lägga till något i den andra halvleken heller. Så vi kan väl säga att det är 7 minuter kvar av matchen. Fortfarande 1-1. Det har inte varit många spelavbrott och det har varit, som vi sa i första halvlek, mycket schysst spel. Vilket är anmärkningsvärt med tanke på hur mycket matchen gäller. Det har varit bra disciplin bland spelarna. Tyvärr inte lika bra disciplin hos en del av åskådarna i Hammarbys klack. Men tack och lov har det inte hänt någonting i andra halvlek. Jens Gustafssons gula kort innebär inte att han är avstängd från två varningar, men avstängd vid tre, så att honom får Hammarby behålla i sin nästkommande match om han inte gör sig skyldig till någonting här i slutet. Peter Berggren. Och det är viktigt det, för att Jens Gustafsson är en nyckelspelare i Hammarby. Ja, Patrik Andersson till Peter Berggren. Jag vet inte om Peter Berggren var... Bra touch här av Patrik Andersson. Mycket bra skallning. Berggren är inte bra. Berggren är ur balans där en smula. Borde han gjort någonting bättre av. Kevski, Marcus Karlsson. Dahlström springer mot den första stolpen. Patrik Sandberg nickar runt. Berggren. Och som sagt var det ju Hammarby som har mest glädje utav ett oavgjort resultat. Det är ju oförändrat inför de tre sista omgångarna. Ja, Djurgården hade ju chansen att dra ifrån här för ett par omgångar sen, men tappade ju mycket oväntat poäng här. 3-3 mot Spårvägen och förlorade med 4-2 mot Brage. Så de har försatt sig i en situation som är prekär, och det kan tyckas vara en smula onödigt av dem att hamna i den här situationen. Byte på gång. En 17-åring som ska hoppa in. Nummer 22 i Hammarby, Benjam Sejum. Det är Leffe Strand som är förmodligen ska byta. Peter Langemar. Långboll på Dahlström. Förbi Eskilsson. Fredrik Dahlström! Eskilsson reparerar. Han ser till så att Dahlström inte får frilägg. De får hörna i alla fall, Djurgården. Langemar som slår en djupledsboll. Mycket bra boll. Fredrik Dahlström är på språng där, men... Och ingen Eskilsson, hörna. Nej, Eskilsson lyckades rensa. Sandberg. Kommer då bytet. Det är nummer 6, Leif Strand, som kliver av och in nummer 22, 17-åringen Benjam Sejum, som debuterade i Hammarbys A-lag mot GIF Sundsvall senast. Moderklubb för honom i Rågsved. Ska vi säga att han avgör på övertid? Det vore läckert det för en sån pojke. Oj. Och varför inte? Kanske någonting sådant som Roffe har i åtanke. Tocchevski. Dahlström till Eskelinen. Så fyller Marcus Karlsson på där, ja, nummer 12. Eskelinen. Tillbaka till Marcus Karlsson. Eskilsson tvekar lite och Karlsson kan nog komma fram till straffen. Och Skjöström skjuter i stolpen i mål! Marcus Karlsson ger Djurgården ledningen med 2-1. I den 88:e minuten inhopparen Marcus Karlsson. Ja, det blir alltså en annan inhoppare som
förmodligen avgör. Marcus Karlsson skjuter lite överrumplande skott, stolpe in som ni ser. Hans Eskilsson hinner inte täcka. Falström är för sent ner. Det är ett bra skott. Bra pressat, bra placerat. Och nu är det plötsligt så att Djurgården ligger 2 poäng före Hammarby och har ett övertag inför slutspurten. Samtidigt som Marcus Karlsson gör 2-1 så börjar det regna över Söderstadion. Vad sa vi, Stefan? Det är 2 minuter, det är knappt det kvar. Men Hammarby kan göra någonting. En Jens Jon försöker störa Johan Andersson. Ja, det kom lite överraskande det där målet. Ja, det gjorde det. Det är mycket som talade för att den skulle sluta oavgjort. Jens Gustafsson, ska vi se om Hammarby kan åstadkomma någonting här. Nej, Jens Gustafsson. Ja, Hammarby hade alltså chansen att göra ett avgörande ryck här i serien, men det ser ut som om de inte ska ta vara på den chansen. Så här såg det ut på Djurgårdens bänk efter det att Marcus Karlsson fick 2-1. Hammarby flyttat Martinsson. Här kommer Peter Berggren. Alvén lägger på den bollen, nu ska vara hörna. Ja då, det stämmer, och nu kommer Eskilsson. Falström är faktiskt på väg upp också. Det regnar rejält, det är chansartat. Här kommer Falström lubbande i full karriär, målvakten i Hammarby. Så kommer då hörnan, och Falström går upp och nickar! Per Falström. Ungefär som Peter Schmeichel i Manchester United gjorde härom året. I en UEFA-cup-match skillnaden var att Schmeichel gjorde mål. Jag har även sett den gamle polske målvakten Tomaszewski upp och nicka in viktigt mål i en ligamatch för några år sedan. Ja, för rätt många år sedan. Ja. Berggren, Martinsson, han springer förbi bollen. Och så går Djurgården, han ställer till det för sig. Det är Langemar som skjuter den rakt i huvudet på Jon Persson. Det är en ny Hammarby hörna. Nu kommer Falström igen. Ska vi se om Hammarby nu slår hörnan? Ja, det måste de väl hinna, va? Frans Sundell var så grym att han blåser av innan dess. Här kommer då hörnan. Och där kommer Eskilsson. Och där är det skott i mål! Det är mål! Och det är Filip Bergman som gör 2-2 på övertid. Hammarby kvitterar på övertid. Filip Bergman, backen, 18-åringen. En mycket bra hörna än en gång av Peter Berggren. Mot straffpunkten, över alla andra. Eskilsson hoppar och Filip Bergman får perfekt träff på volley. Ja, Stefan Thulin, och det Hammarby igen då. I pole position inför de avslutande 3 omgångarna. Ja. Om vi före matchen hade sagt att Marcus Karlsson och Filip Bergman skulle tillhöra huvudpersonerna, så hade det nog väckt en viss förvåning och samma munterhet. Men så har det alltså blivit. Som det har utvecklat sig, om det här står sig, så är ju 2-2 en seger för Hammarby. Oh ja. Det har varit bra underhållande spel i slutet av de båda halvlekarna. Det var samma sak i den första halvleken. Det är slut. Seriefinalen på Söderstadion slutar oavgjort. 2-2. Och som sagt var, Stefan Thulin, det här är ju en seger för Hammarby. Inte minst som matchen utvecklade sig med ett sent kvitteringsmål dessutom. Ja, allt talade ju för att Marcus Karlssons 2-1-mål också var ett segermål. Men Hammarby gav inte upp. Forcerade, satte upp Peter
Peter Martinsson i anfallet och skapade ett tryck på Djurgården. Fick en hörna som ledde till 2-2. Spelarna tackar varandra och vi ska alldeles strax få intervjuer. Nu får vi bara hoppas att supportarna sköter sig på väg hem härifrån Söderstaden. Jag vet att det är Hammarbyklacken som ska sitta kvar. Vi tar och tittar på målet, Stefan, medan vi väntar på intervjun. Bra hörna som sagt av Peter Berggren. Eskilsson går upp och de går över honom. Och Filip Bergman möter direkt på volley. Perfekt. Kanske målet som tar Hammarby till Allsvenskan. Det vet vi om några veckor. Det vet vi om några veckor, ja. Och ett utav lagen kommer ni att få se på Canal Plus i kvalserien. Här ser ni Hammarby gärna jubla. Och till och med rutinerad rev som Rolf Zetterlund drar på smilbanden. Och Filip Bergman kunde ju inte valt ett bättre tillfälle att göra sitt första mål för säsongen. Nej, det var synnerligen bra timing i det. Ska vi se om spelarna kommer till Åsa Edlund. Det skulle vara passande att få Marcus Karlsson och Filip Bergman naturligtvis. De är väl inte så där rutinerade på att bli intervjuade de här två gossarna, men ikväll förtjänar de uppmärksamhet. Filip Bergman som kom till Hammarby från Västerhaninge 1996. Då låg de i division 2, nu ligger de i division 3. Han är juniorlandslagsmeriterad. Här ser ni dock Peter Martin från islänningen. Som jag utnämnde till planens bästa spelare. Oh ja. Åsa Edlund, varsågod. Roger Lundin, vilken upplösning på matchen. Ja, det är fotboll. Så enkelt är det. Trodde du att ni hade segern i en liten ast där? Ja, när det är en minut kvar på klockan så är det givetvis att man tror att man ska vinna matchen. Va? Men det är, ända till då man blåser så är det match. Va? Så att det är synd. Jag tycker det är synd. Tror ni att ni slappnade av för mycket? Nej, de trycker på hela laget så att det är tillfälligheter, visst är det det. Vi tappar i markering så att han kommer ju in och bara smäller dit. Va? Men det, man får väl ändå se det här som ett fall framåt om man jämför med de två senaste matcherna för er del. Ja, vi är betydligt stabilare bakåt nu och ändå så skapar vi lite grann, framförallt i första, inte så mycket andra, men det ser bättre ut tycker jag. Och som jag sa tidigare då, så lever serien än. Hammarby har pressen på sen och jag tror att vi klarar av det till slut ändå. Men det passar er att vara ett jagande lag? Poängen som Hammarby har upp nu, det är inget som skrämmer? Nej, det är det inte. Utan jag tror att de har betydligt svårare matcher kvar med, som man säger, de som spelar för överlevnad. Va? Och det vet vi, fick vi erfara förra här i Borlänge. Så att, det blir tufft. Givetvis har vi tuffa matcher också, men inte samma karaktär som Hammarby har. Så ska vi summera det här med att du är en Roger Lundin. Är du nöjd, Roger Lundin? Nej, nöjd är jag inte. När vi inte vinner, när det är så pass lite kvar, men har jag sagt 2-2 före matchen så har jag, ja, sig så där. Men jag tycker det är synd. Det är för jävligt att vi släpper dit. Okej, tack så mycket Roger. Ja, jag förstår honom. Det måste vara tungt för Roger Lundin som såg där i 88:e minuten Allsvenskan hägra. Ja, det såg ut som ett segermål. Men som sagt, Hammarby gav inte upp och flyttade upp Martinsen i anfallsposition, skapade ett tryck och fick den här hörnan till slut. Som går 2-2. Som kanske för Hammarby till Allsvenskan. Ska vi höra vad Roffe Zetterlund har att säga om den här matchen? Ja, Roger Lundin var inte nöjd med att tappa i slutet, men du är väl ganska nöjd nu som det har att se? Ja, det hade varit orättvist om vi inte har fått en kvittering tycker jag. Och Djurgården får ett psykologiskt övertag här på en straff. Det är bara några minuter kvar till första halvlek. Och de drog ju sig tillbaka mycket för att spela på kontringar. Och det är starkt av våra killar och klarar av den här bedriften idag med den
press som blir på grabbarna. Vi har väl chansen att avgöra matchen med Patrik Andersson som... man får kanske inte så många chanser mot ett så försvarsstarkt Djurgården som de spelar idag. Utan vi får en chans i andra och den ska vi ta reda på. Men jag får vara glad ändå tycker jag för att vi gör en kvittering här som Filip Bergman gör efter en hörna så att...